Ja, det är Göte. Nå, tjenare, tjenare. Ja, ja, på måndag. Mm. Ja, visst, visst. Det går bra. Ja, vi säger så. Ja, hej då. Hej. Ja, det är nya Nokia. GOF 358. Mobilchip under nageln. Svindyrt. Mm. Ja, det är Örjan. Men tjenare du. Ja, nej, det är ingen fara. Nej, vänta, kanske vi sa 21 000 plus moms. Ja, just det. Nej, det går bra. Okej. Okay. Ja, hej, hej. Ericsson BTH 55. Högtalarchip i örat. Mikrofonlur i näsan. Äckligt dyrt. Ja, men vad fan? Vad är det där? Jag fick ett fax.